Lyssna på någon morgon. Stopp! Stopp! Ner! Kom igen Mattias! Kom igen! Lyssna på någon morgon. Kom igen! Stopp! Kom igen! Kom igen! Ner! Kom igen nu! Lätt nu! Lika lätt som förra! Kom igen nu! Kör vi! Spär vi! Lyssna på domar! Nej! Kom igen! Kom igen! Slå till! Bra! Bara vitarna! Ja! Press! Lätt! Ner! Lätt! Stort! Press! Kom igen! Ner! Kom igen! Bara lyfta på domaren! Kom igen nu! Kom igen nu Mattias! Lätt Mattias! Ja men det fixar det. Bra! Kom igen! Kom igen nu! Kom igen! Stopp! Press! Kom igen! Ner! Ja, det var ju tungt. Ja, godkänt. Nu kör vi. Lika lätt och tungt. Kom igen nu. Kom igen! Ner! Kom igen nu.